Ja, kära vänner. Tiden går och ingenting händer. Eller också händer det. Nu också. Framför våra ögon. Det spelas upp en teater. Nästan pompös alltså i sitt uttryck. En makalös dramaturgi. En makalös dramaturgi. Mm, det är det faktiskt. Det har aldrig någonsin funnits ett så stort folkbildningsprojekt under så kort tid. Och Det är möjligt tack vare att Informationsrörligheten är förändrad för alltid. Det har med internet att göra, det har med rörligheten på horisontalplanen, människor emellan. När enskilda människor plötsligt kan börja masskommunicera, då blir det ett problem för dem som ska tillskansa sig informationsfördelar för att kunna gynna sina egna nyttomaximeringsintressen på det allmännas bekostnad. Ja, det blir ju så. Det blir ju så. Tänk vad tråkigt. Ja, verkligen alltså. Mm. Det är spännande tider. Det kan ingen missa. Absolut ingen. En del väljer att blunda ändå. Det svider. Taggen sitter hårt i hjärtat. Fast jag kanske sitter ändå mest i plånboken då. Så jag sitter ju också där då oftast. Mm. Märkligt. Som det blev. Mm. Det är den 24 november 2023. Det är fredag och det är dags för ett med mys. Ja, det där är det. länge sedan vi började med, verkligen. Tänk hur mycket det har hänt. Hur mycket vi har sagt ska hända, som faktiskt har hänt. Mm. Och sen har det trappats upp och komprimerats, konvergerats. Ja till en magnifik final. Ska vi gissa lite blygt på att någonstans fram till den 9 december kanske. Ja, i alla fall. kommer att hända en massa saker. Jag undrar om inte fyrverkerierna tar vidare helt enkelt. Jag vet inte. Det börjar bli lite så där att det är, folk börjar ana att det nog finns ett ljus borta i tunneln. Så kan det vara. Alltså. Ja, det behöver inte vara tåget som kommer, det kan vara ljus ut ur mörkret. Hopp oh. om en bättre framtid. Men för att det ska vara möjligt så måste lika fullt människor ha förstått vad som utgör problemet som de upplever. Bakgrunden. Ingångsvärdena. Varför? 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 Kära vänner, ni ska ha det allra, allra största och tack för det ni gör naturligtvis. Och ni ska i det ha alldeles särskilt stort tack för gåvor på Swish och Patreon och för att ni fördjupar er på KarlNordberg.se och för att ni hakar på Telegramtjänsten. Mm. Vilken resa. Vilken resa. Men nu är vi nog ute ur de mörka skogarna vilken dag som helst, som sagt, men vi tror någonstans kanske till och med lite före den nionde. Det på liksom. Nionde är ett, så att säga. Ja, en punkterna i alla fall. Det, är det. det handlar om information. Informationshanteringen. Det handlar om opinionen. Opinionsbildningen. Mm. Har man opinionen med sig, ja, då kan man göra vad man vill. Har man den inte med sig alls, ja, då kan man inte göra så mycket. Det är inte så många som bryr sig helt enkelt. Ja, men många av de här sakerna som sker nu är ju rent ut sagt märkliga. Ja. Väldigt märkligt. Har någon eh, journalist det här då. De håller på med vargar. Mm. Verkar väldigt märkligt, för han är emot vargarna på något vis. Och jag vet inte direkt exakt något positivt om, positivt om vargarna. Mm. Jag är mer inne på det här med Jurassic Park, alltså. Mm. Av flera skäl. Det verkar ju vara så att den här uh, genforskningen verkar Ja, oh, jag vet inte. Det verkar ha pågått i alla fall med de här schimpanserna. Mm. Vargarna i Kolmården tycks minsann ha ingått i något sånt där projekt också. Och de här psykosociala mönstren man har studerat, varför har man gjort det då? Har man ändrat på några ingångsvärden och förutsättningarna genetiskt för individerna i mätgruppen? Kan det vara så? Nu mm. finns det vildsvin också, stora långhåriga jättevildsvin som är omöjliga att utrota, onda svin nästan. kan vara såna också. Genforskningssvin kanske. Hade inte FOI något sånt där? I Karlskoga, jag tror det fanns ett skjutfält där som hette Willingsberg, där fanns det rejält stora håriga grisar, men det var ju länge sedan. Men å andra sidan så vet jag faktiskt att därefter med Japans gristam efter andra världskriget, känner jag till lite grann. Det var faktiskt jättemycket genetiker som deltog i det där mm, projektet som leddes av LRF. Någon sedermera bankdirektör där alltså. Mm. Det var ju konstigt, märkligt det där. Men, men det skulle väl aldrig någon ha gjort, för hade ju någon sagt något. Och den här Frågan är väl det som är själva frågan, i alla fall för mitt vidkommande. Och, och det är för mig. alltså. Jag vägrar att tro på att människan har möjlighet att göra evolutionen bättre än vad naturen har lyckats med. Under lång tid alltså. Mm. Och särskilt om det finns enskilda vinstmaximeringsintressen inblandade. Jag har känsla av det där människoprojektdelen, så att säga inte är sådär där våldsamt jävla lyckad alltså. Nej, det tror jag inte på. Och, och ja, den här vargdebatten som seglar upp nu med GV och och GV är ju en lite sådär -hal lirare på det viset. Alltså, det är klart att Han har ju varit eh, mitt i alltså, väldigt många gånger. Jag Ända bak till, till Geijer-affären, skulle man kunna påstå. Va? Och, och inte har han väl varit så, skarpt, så inte i alla lägen där på Polishögskolan. Men han hade väl en korridorkamrat där som var lite sådär, var klänningen där. Jag missade han helt. Alltså, jag inte, fan, konstigt alltså. Ja. Vet inte. Märkligt, märkligt, märkligt allt det här. Ja, eller inte alls så märkligt. Det moderna kriget. Ekonomin. 15 procent. Betalningsmedel och betalningsinfrastruktur i vitala delar. Mm. Det är ju det. Kontosystemen alltså. Signalvägarna, transmissionen. Det går sådär alltså. Tänk hur det skulle bli med kryptovalutorna om det inte fanns telekommunikation. Det skulle ju bli svårt. Mm. Ja, det skulle det verkligen bli alltså. Det är ju det. Och när kryptovalutor värda 115 miljoner dollar blir stulna. I samma veva som man spårar kryptovalutorna hur lätt som helst för att påföra, ja, i skala eftergifter kan man väl säga, men ja, det där är ju konstigt. Kronofogden kan spåra den här jättelätt, men Ekobrottsmyndigheten eller polisen som, de kan tydligen inte spåra det alls. Eller är det verkligen så? Eller är det här på något annat vis? Å ena sidan kan man skälla kryptovalutor och ingen vet vart de har tagit väg. Å andra sidan uh, så kan man taxera upp folk utifrån innehavet och kurserna. Mm. Det är konstigt. Det hänger inte riktigt ihop alltså. Äh, undom, ja, jag vet inte. Kan det vara så att det här projektet i grund och botten, som inte är något dåligt projekt, alltså så, det är inte det jag säger, för det är det inte, är, ja, det är kanske skapat av underrättelsetjänsterna, ungefär som plattformarna skulle man kunna säga. Men det har varit oerhört sv svårt att sprida myten om kryptovalutorna utan plattformar. Det är jag säker på i alla fall. Det är jag är helt säker på faktiskt. Och, men själva förmånet för alla dessa ja, kryptoentusiaster var deras kärleks eller deras kärleksömma låga på något vis. Alltså. Ja vilka var det som ville dölja det där? Då? Ja, gick till att de upptäckte att det gick att spåra dem förresten? Ja. Jaha. Men, men det där kanske skulle kunna användas så småningom. Givet då att man inte har tyskans, alltså de där medlen, på otillbörlig väg alltså. Mm. Missar man den chansen att fiska upp dem alla dem på en gång? Man tänkte kanske inte på det? Nej, vet ju inte jag om man gjorde eller inte, men man, men man skulle kunna tänka sig. Jag kunde ju tänka ut att det kunde vara så i alla fall. Mm. Och det är möjligt att någon annan också har gjort det, kanske ja, sagt, till och med redan innan. Ja, om man uttrycker sig så. Men problemet är ju just det där med kryptovalutorna egentligen när det gäller vårt allmänna mindset. Mm, det är ju det. Transparensen, ja. Det är klart man i den för de människor som inte vill ha någon transparens alls. Ni vet, jag brukar tjata om det och Conny också där, faktiskt. Det här med transparensen och ekonomin. Ja då är ju bitcoin, ja vad ska man säga, as good as gold, IOUs är dumdummare IOUs i men är det inte faktiskt tvärtom då? Om alla kan följa dem hela tiden. Mm. Det, är ju så. det kan man ju egentligen göra med de digitala pengarna också, de går ju att öronmärka på så vis. Men då är ju förutsättningen den att det inte förekommer ja, storskalig kriminell verksamhet som typ bankernas penningtvätt, finansiering av terrorister och så vidare. Sådana saker som man påstår att man försöker skydda systemet ifrån, fast det är själva systemet som håller på med det storskaligt. Så kan det vara ytterligare en del i den här exponeringen tror jag envisar man var vart X22 säger att bitcoin kommer finnas kvar. Det kommer alldeles säkert finnas kvar, det tror jag också. Mm. Men Jag tror inte det kommer finnas kvar på det sätt som folk tror att det ska liksom gömmas en massa saker och grejer i. Och sen ska det fortfarande funka som en värde intermediär eller en transaktionsverktyg. Ja. Ah, det verkar inte så smart i så fall. Men är de så dumma då? Nej, de är ju inte det. De har ju till och med upptäckt varför det var så. Eller kanske kanske det till och med var så att man sjösatte det här från den sidan. Kanske de här uh, halsbanden har suttit ännu längre än vad vi faktiskt föreställer oss. Varje dag är ju en ny dag på det viset i alla fall, det måste man ju säga. Och, och just det här är, är kanske en av de mer banbrytande betingelserna. Här. När, man, när man märker det så ska man nog försöka anamma det. Man, man kan ta ett exempel. Amerikanerna har ju nu kommit på det här med europeiska blodslinjer och, och kommit på då liksom att det finns ju Warburgs och det finns Rothschilds och sådana här grejer. Oh, oh. Men de har ingen stor uppfattning eller ja, utvecklad förståelse kanske för den svenska stormaktstiden. Freden i Västfalen 1648. Stockholmsbyråkratin införandet i ja, samband med nationalstatens födelse, där skulle man kunna säga lite fräckt. Då för att den moderna ja, administrationen dök upp där. Och bankerna dök ju upp där hack i också. Centralbanksystemet. Och det här har amerikanerna ingen aning om. De tror till exempel då att Ja, saxen, Coburg, Gåta. de kan ingenting om prinsessbröllop och SS närvaro och inblandning. Hej och hå, jag har läst ur den här tjocka boken om tidningsurklipp och dåtida press och hur man såg på det här i olika länder och så vidare. Mm. Saxen, Coburg, Gåta, bytte namn, 17 också. Ja. Märkliga tider där nästan, va? Den engelska grenen, LeWindsor. Men det här vet inte amerikanerna. Och, och jag kan säga att jag upplever att det möjligen blir ett litet stando i resonemangen i övrigt, om och, och man ska göra det utviket mera utförligt och varje gång. Så någonstans måste man även välja sina krig i det här. Mm, det är viktigt och tänk på det nu här, i, speciellt i de här spacen då som förekommer. Tänk lite på det här att de mäts, alltså spacen så och det finns folk inne i spacen Som ur vårt perspektiv inte kanske har de allra klarast lysande stjärnorna för ja, moralisk utveckling, om vi säger som så. Då. Mm. Det ska man tänka på nu. Och det är viktigt alltså. Och det är många saker som är viktiga och, och några av de här som jag snart fattar själv varför jag, jag... Jag gör ju det i och för sig, men, men alltså jag tycker ju nu jag har jag delat det här nu och, och den här Titanic-grejerna alltså. Och, och nu är man ju nere på var olika ventiler i taken sitter och sådana grejer, för det lär vara olika då. Och, och de som gör de här lekarna har ju faktiskt, det är ju enormt liksom, man kan säga lärorikt, alltså man går igenom den här filmen på de här maskinerna. Och, ja, det är lite sådär äh, speciellt faktiskt. Uh. Men det kanske har att göra med att det är samma struktur bakom. Kanske att det är lite... Varborgs. Det är lite... Wallenberg i det. Det är Lite JP Morgan. Mm, Införande av FED. Där kommer Varborg Men de hade ju en svensk gren också. jag visste det hade de ju. Ja. Och sen var det de där breven i och offentliga utredningar. 1999, kolon 20, sidan 194 197, där varvet av i banken, ja Bara det liksom. Det här med att ha aktier i modbolaget Ja men det vart ju trots allt någon här och där lite fälld sådär för... Hermann Schmitz kanske? Nej? Om man tittar på hela American IG, vad det här var konstigt. Det hänger inte ihop. Och Det här blir ju med automatik så att de här grejerna, allt det här, det kommer finnas inom ramen för det här som var tidigare. Ja, future proves the past. Mm. Det verkar vara så här också på något vis. Faktiskt. Och, och om man tittar då så, så får man väl nästan utgå ifrån att några, några stycken har försökt kanske komma åt bankväsendet lite grann. Någon kanske tyckte till och med att han som kung kunde ta den vägen, att tillskansa sig alltihopa och sen börja han införa saker som stegvis skulle gynna befolkningen. Så kanske det blev stort P för det då? Ja. ja. Man vet ju inte. De neutrala staternas införande. in-kongressen 1814-15. där. Har amerikanerna någon aning om de här sakerna? Får de en rättvis bild eller har de bara Hamnar de på personplanet i betraktelsen? Eleanor Roosevelts tre steg där alltså. Jag tror de fastnar lite där på något vis. De missar liksom att lyfta blicken lite grann och få fågelperspektiv. Mm, jag tror det är så. Är det någon som har en annan idé? Vad det är för? Nej, inte. Nej, Jag tror faktiskt att det måste vara så. Ja... Märkligt. Mm. Vi måste ta det med tiden. Frågan är, ska vi lägga all tid i den ändan? Det är ju lite grann så de resonerar i USA. Många tycker att det är jättebra att de resonerar men faktum är ju då en gång att det var Sverige som har stor stormakt på 1600-talet när allt det här. Och undrar med det här fot. kommer ni ihåg den där? Han fot. Bolls korruptionsexperten professorn den engelska. Men ja, vi har ju tagit upp det några gånger och delat den ännu fler gånger. Uh -huh. Ja. Det där var allt bra märkligt, var det inte det? Uh -huh. De här Stockholmsbyråkrat Byråkraterna, De har uh -huh. uh -huh. förstört för omvärlden 350 år och det var omöjligt att resonera med dem. Det kom bara en massa... Ja, någonting som liknar, vad jag kan anta var bankbrosa då fast det var kanslisvenska då, på engelska. Mm. Ja, Welander, språkvården, Tyska skolan. Då kan man skönja ett mönster, ett svagt mönster i alla fall, lite grann sådär. Det kan man faktiskt göra. Det kan man göra och det är faktiskt viktigt nu. För om man inte skönjer det mönstret, då blir man fast i person Då blir man en pianistskytt. Mm. Antingen man begriper det eller inte. Så är det också. Och eh, ja, Innan man kritiserar den delen så ska man helst ha argument för att personen ingår i ett händelseförlopp som är Ja, dirigerat kanske eller ja, i alla fall regisserat, ska vi nog säga igen. Ja speciellt. Måste tänka på det här nu. Måste liksom byta ut de här... Vi måste ifrågasätta oss själva. Vi står fast annars. Till slut behöver vi gå baklänges, fast vi kämpar framåt. Men vi åker baklänges. För omvärldens utveckling rör sig. Mm. Att inte släppa sina egna känslogrunder och, och maneringar nu, det är att... Ja, skita en lök stort som en pumpa kanske. Mm. Jag vet inte, speciellt är det. Men jag är oerhört glad av, över att få uppleva det här tillsammans med och just den här brytningen som är just nu alltså. Nu börjar vi komma någonstans högre eller längre runt ska jag säga i den här FIRO-cirkeln till exempel. Och vi börjar få en, äh, vad ska man säga, en allt snabbare växande spets av samhörighet. Alltså inte bara där, till, och först är det tillhöra och sen är det kontroll och då, då ska det kontrolleras hit och dit och så vidare. Och så där. Men så måste man liksom ytterligare släppa sig själv lite grann i sitt tidigare jag och åh, kliva vidare och det är en jävla upplyftande ja, känsla och få vara med om det här nu. Det är helt fantastiskt. alltså Och, och då måste man också förstå då att man kan inte liksom, eh, amerikaner är amerikaner, vi kan inte. Frälsa. Vi, visst, vi kommer absolut få hjälpa till med att frälsa amerikaner, det var inte det jag sa. Alltså. Hur, vad, oavsett vad jag tycker om det, så, så, så är det ju naturligt Vi måste hjälpa till. Vi också Vi kan inte hålla oss för var så jävla snofsiga och, och, och coola bara för att jag lura hela världen i hundra år. Då kan vi nog fan räkna ut vad som kommer ja, med det beteendet. Så det är därför jag säger så här. Det är oerhört viktigt att vi verkligen lägger ner oss själva och vårt engagemang på att ta stegen framåt hela tiden. Man får inte glömma det nu alltså. Och, och det blir ju lite av ett, ett sådär gruppdynamiskt utvecklingskatt i det här, men det, det kan inte nog poängteras alltså. Det går inte att sitta och chatta om blodlinjer liksom när hela statsförvaltningar, det, det, det är inte alla som har ett regeringskansli med 5000 man. Det är ju inte det. Man kan säga att ungefär varenda minister har tillsatt sin egen administration, skulle man kunna säga, i USA. Det är lite skillnad. Här finns det ett hårt cementerat gäng på Regeringskansliet. Det är alltså en armébr gammal armébrigad i princip. Och där kommer ingen in. Det står har de till och med uttryckt i tidningarna, så att människor ska börja förstå att det, det kommer ingen in där och förändra någonting. Det där är Stockholmsbyråkratins fundamenta. Mot den står sig ingen, ja, organisationsmässig struktur alltså, knappt i hela världen ens. Mm. Det är därför det handlar om det svenska rättssystemet, för Robert O'Brien, för den svenska befolkningen, för jordens befolkning faktiskt. Det är konstigt. Så kan det bli. Ja. Och eh, kom det upp en sån här Memorial Edition, Sinking of the Titanic. Jag förstår inte liksom vad konstigt. Och, och ja, Så olika berättelser kring det här. Och, jag vet inte, var det där på tidigt alltså? Tror man började ana att det kanske inte var, jag vet inte. Det kan ju också ha varit så att det fanns någon på insidan som så att säga visste om de här sakerna, men också förstod att nej, det är ingen idé. Absolut inte ännu. Och varför inte då egentligen? Då, tror jag. Vad fan, hur svårt ska det vara? liksom Man kan säga så här att vem skapade Underrättelsetjänsterna. Vems arméer var det som krigare inom kolonialvälderna mm. Det var privata intressen. Det var liksom inte läge att komma med sådana idéer. Det skulle man nog inte torgföra allt för öppet, helt enkelt. Mm. Ja, man, för jag fick i alla fall tidigt känslan av att Carol Quigley hade läst någonting. Som hade fått honom att skriva den här Tragedy in Hope. Det kändes som att det var liksom en linje, en ström, en ledning i det där. Mm. Det var så lustigt också. Den finns inte översatt på svenska naturligtvis så det tog 20 år då innan den kom ut. Mm. Efter den fick... Det var, det var jättekonstigt. Ja. Det där. En annan sak som var otroligt konstig med det där Det var språkbehandlingen. Och det här var väl kanske, jag ska inte säga sådär men 8, 9, 10 kanske, jag vet inte. Något sånt där. Ja, så var det. Fantastiskt. Då kan man säga att översättningsfunktionen på Google, det var inte så imponerande om man säger som så. Och, och, och det där hade jag aldrig riktigt. Jag tyckte det var jävligt konstigt alltså. Och, och, ja, fan det kunde de väl liksom. Men det här var liksom en period mellan att plattformarna kom och, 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 och sen då att det började skruvas åt ordentligt där. Vi 12 då, med allt med syren och allting sånt där också, men då, då skruvar de ju åt på nätet. Och börjar på, med algoritmer och allting sånt där. Och, och, ja. Men jag tyckte i alla fall innan, eller först innan det blev så, så tyckte jag liksom att det, jag märkligt att den här kladdar så jävligt med översättningarna hela tiden. Liksom. Så där. Och, fast det var bara en grej som var konstigt. Det var när man tog den delen som finns på nätet, eller jag vet inte om hela finns på nätet, men på Carol Quigleys Tragedy and Hope, så översatte man det. Och då blev det den vackraste svenska jag hade läst. Alltså, det, är ett fel, alltså. det var grammatiskt helt vet, perfekt alltså. Otroligt konstigt. Och, och annars så kunde det inte liksom, Google på den tiden översätta som, ja, det är inte alls som idag, alltså långt, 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 långt ifrån. Långt men när det gäller Caro Quigleys, det, ja, det var nästan lite kanslisvenska över det hela. för samtidigt då en prosa som var ja, skönlitterär alltså. Helt otroligt konstigt. Mm. Ja, det verkar ha pågått länge i alla fall. Någon måste ha känt till någonting faktiskt. Kanske tolken känner till någonting. Han som inte fick hålla på med tolkverksamhet. Lustigt namn. Mm. Professor i fornordiska språk. Nordisk mytologi och sådana grejer. Mm. Märkligt, märkligt, märkligt. Jaha, och eh, nu är experterna uppriktigt förvånade om Dagens Juridiks avslöjande. Undrar om den här Dagens Juridik kanske har ett syfte som handlar om att i någon mån bibringa den svenska befolkningen en lite mer adekvat verklighetsbeskrivning av det svenska rättssystemet och dess funktion. Kanske dess innebörd också. Är det lämpligt det här? Kanske måste man veta någonting för att, så att säga, kunna ta ställning i frågan. kanske är bra. Och det är någonting som jag märker i, i, i många avseenden nu, att det är många som klagar på hur i helvete det är möjligt att, att ha så jävla fast, fast uppfattning om någonting man inte vet någonting alls. Det är ju konstigt. Det kanske är lite grann av samma sak som det vi pratar om nu eller som i vart fall jag pratar om nu. Ja, och det här är någonting i Dagens Juridik som handlar om det här med, ja, integritetsskyddsnämnden där. och mm, Det handlar om avlyssning till exempel. Och man avskrev från Dagens Juridiks sida att ett enda beslut om hemlig avlyssning överklagades till hovrätten av de offentliga ombuden förra året. Och hur är det möjligt ens liksom? Och, och Normalt fall, i normala fallet kan man säga då att tingsrätterna under 22 lämnar in 4709 tillstånd för 1775 misstänkta personer om hemlig avlyssning av elektronisk kommunikation, hemlig rumsavlyftning lyssning ja, bugning, alltså, och hemlig kameraövervakning. Samtidigt visade jag, Dagens Juridiks undersökning att endast ett enda av dessa ärenden överklagades till hovrätten av de offentliga ombud som enligt rättsgångsbalken har som uppdrag att bevaka enskilda integritetsintressen i samband med att besluten fattas av tingsrätterna bakom stängda dörrar. Ja. Det verkar ju på något vis som att det här har ju skett massor med saker med Uh, olika parters goda minne, minst. Mm. Kanske i alltihopa är styrt förresten. Kanske går ut på att visa hur man hanterar Kanske är det så att det verkligen är så med rättssystemet, att det är lite illa annars i Sverige. Ända nerifrån. ja, ja grunden ja. Mm. Ända upp till skorstensnocken, ja. Ja. ja ja, det vet man ju inte alltså. Ja det verkar ju konstigt alltså. Och, och Dagens Juridik överklagade det här, här processen i den här processen, de delar ut de här grejerna och, och man överklagade Högsta domstolen som gick på Dagens juridiklinje och beslutade att hovrätterna skulle redovisa eh, den begärda statistiken. Ja. Och, och de har olika, de, ja de tre experter har helt olika idéer om varför och en blir uppriktigt förvånad och, och så blir man ju som forskare så är nyfiken på vilka övervägarna som kan ligga bakom så många professionella aktörers extremt många slutsatser att det saknas anledning att överklaga. Ja, Är det rimligt att anta att just den typen av beslut i domstol det är så korrekt att det i princip aldrig finns anledning till att få dem pröva i högre domstol? Ja. En frånförhoppning förhoppning kan ju dock vara att åklagarna visar stor återhållsamhet, men det låter sig inte bedömas i det här. Nej, Nej jag vet inte. Jättegonstigt alltså. Och så går, rullar det på så där. Jättemärkligt alltså. Ja. Insulander säger då Madame Advokatsamfundet alltså. Spontant tycker jag det här är bekymmersamt. Jag har svårt att tro att nästan till samtliga ansökningar om att få använda hemliga tvångsmedel är så väl underbyggda att det inte finns någon anledning att ifrågasätta dem utifrån enskildas integritet och rättssäkerhet. Ja, ja som sagt, enskildas rättssäkerhet verkar inte vara grejen här, men det kanske beror på att det aldrig varit det i Sverige. Den här IMI, vad var det den som låg där? Logik låg i så Var mm. det inte något med dem, har Var det inte något förfalskningar och där grejer? Ja, in, ja det, jag vet att det är mycket. Alltså, den runkpelle där på pendeltåget, som domarna. Ja, och så och, och, vi kommer tillbaka till domarna där och ser om det, det är något mystiskt med domarna. Eller i, ja, till och med lagmannen verkar mystisk. Ja, det vet vi inte riktigt förstås. Ja, ja. Ja. Uh, mm. uh. En, uh, ja, Jag undrar om det är någon som inte förstår det här snart egentligen? Ja. Uh. Ja, uh, det är väldigt uh... Urban Andersson har en liten tagning på det här. Allt som sker i världen just nu kan inte människor negligera. Mycket av media, media, media den mediala förmedlingen, kanske närmar sig sanning på många områden fort nu. Antingen är jag hjärntvättad eller så har media ändrat sin information. Ja, det kan man väl säga. De är ju liksom tvungna nu och det noterar allt flera. De är tvungna att hjälpa till i folkbildningsprojektet städa ur den skit de har ställt till. Men de är ju inte ensamma. Vi har ju folkvalda politiker. Hipp hipp hurra, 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 hurra. Jag kom nu. Han fyllde år går. Grattis kom nu. Ja, nu är det svårt att se vad som kommer alltså. Vad exakt är det för bra med idé ologiska partistrukturer istället för att eh, avhandla sakfrågor under transparenta former. Vad, vad är vinsten? För det? Vad, vad ska man ha? Partier som gör idéologiska ge det här de förutsättningarna. De det här är allt vi har att utgå ifrån nämligen. Nej, men det sk skiter väl vi i, det har inte med verkligheten att göra. Du kan väl gaffla om marxister och kapitalister bäst du vill. Och en sak i alla fall helt säker, att mekaniken, alltså den eh, implicita funktionen i vad pengar är, den förändras liksom inte oavsett vilket namn man sätter på den. Det är ju av det enkla skälet som man lyckas med konststycket att kalla en sk sk räntebelastad skuld med ett belopp och en löptid för en massa olika saker och folk tror att det är olika saker. Det, det är ju väldigt speciellt. En räntenivå ett på ett belopp med en löptid. Ja. Det, det är ju liksom inte mycket mer. Om du kan, man kallar det för växel, obligation eller revers eller ja, skuldsedel i allmänhet. Alltså. Det, det spelar ju ingen roll. Det är bara så. Det är den och dess nominella värde som gäller. Lånehandlingen alltså. När lånehandlingen blev pengar och som dessutom kan expanderas i ja, en helt imbecill omfattning. Och våra politiker, de har ju inte sagt ett jävla skit om det här någonsin. Och, och några har sagt någonting i alla fall och det har varit Sverigedemokraterna då, som, nej, de andra har ju sagt också, men naturligtvis. Men jag, nu var han, ska det här handla om Sverigedemokraterna, så jag tänkte ta upp Björn Söder som sedermera fick avgå. Det hjälper inte, alltså. de har inte sagt någonting förutom Björn Söder som inte heller sa någonting riktigt bra i alla fall. Sverigedemokrater från runt om i landet samlas i Västerås nu för partikongress, eller landsdagar som de kallas då. Och eh, det handlar om EU-medlemskapet här. Och ja, det är mycket, mycket, mycket speciellt alltså. Mm. Väldigt, väldigt konstigt. Och, och har eh, verkligen väljarna, de som röstar på Sverigedemokraterna, har de röstat på Sverigedemokraterna och, och de kanske har de brinner för EU då? Men då har de väl inte röstat på Sverigedemokraterna för att få vara med om matchen i matchen liksom. Och, och vem vet, efter matchen i matchen, då kanske det blir matchen i matchen i Matchen. Så liksom. Vad är det som hindrar? Det är ingenting nog räknat. Ja. Och under tiden, vad händer då? Verkligheten förändras och människor hinner inte med. Det handlar om att kunna prioritera. Det handlar om att sätta rätt prioritetsordning att ta primära frågor före sekundära. Till sin betydelse, mm. eller i sin betydelse då. Ja, jag vet inte vad man ska säga. Alltså det, det är klart att det är väl inte jättesvårt att se det här. Att nu kommer den här partipolitiska kulissen att gå samma öde till mötets... Ja... På rätt många håll runt om i världen. Mm. Han verkar färgstark, den här argentinaren. och, och I någon mån så har jag väl en känsla av att det är väl rätt så noga uppbackat, egentligen. Så jag, tror att, eh, jag tror att en sån som Kristina Kirchner samverkar med Vladimir Putin, faktiskt. Ja, faktiskt. Ja. Och uh, det är ett felaktigt citat av Kristersson sprids. Och, ja, Kristersson lär ska ha sagt då att eh, Israel har rätt att begå folkmord. för Ja. Mm. ja. Man kan inte tro att han är så in i helvete dum som han säger sånt sånt. Liksom. Det, det får man inte tro på. Det får man inte tro på. Även om man får tro om man vill, men det bör man faktiskt inte tro på. Det är en dyr tillställning, det han delar, deltar i. alla fall En uppsättning som kostar rätt mycket pengar. kan man säga. Så man kan inte ha någon sån där ja, tafflig gubbe över 80 år som är, verkar mest vara senildement och tycker om att lukta på småbarn. Det går inte bra alltså. En sån på riktigt alltså. Uh. Nej, det tror inte jag alltså. Ja, oh. och, och att man skulle kunna tänka sig att det var så att han sa så med flit därför att man så att säga ska sänka utrikesdepartementet och medierna ännu mer. Det är en annan variant på det då. Att han faktiskt sa så fel då, men då är det felsagt med flit. Alltså så, han säger ingenting som inte är arrangerat. Det finns inget annat. Det finns inget, ja, fria tolkningarnas halvtimme liksom. Nej, det finns inte. Det här handlar om opinionsbildning. Det här handlar om världens genom tiderna största folkbildningsprojekt baserat på en Amerikansk grundad, men globalt koordinerad. Stingoperation. Mm. Ja, det är ju lite sådär annorlunda än vad det har varit någon gång. Alltså. Så är det ju. Och som sagt, det måste finnas en gräns och det är strid om det här inuti, har man flaggat upp flera artiklar idag i Svenska Dagbladet. Ja. Jag vet inte. Och, och, och här har man gjort sig tydligt och i en andra artikel så här, Ung, svenskarna anser att SD saknar röda linjer mot EU. Ser inte ni från partistyrelsen att det behövs? Svenska Dagbladet som säljer, ställer frågan. Så vi har definierat vad som är röda linjer för SD i det fortsatta arbetet. I förslaget från partistyrelsen är man tydlig med exempelvis att budgeten på EU-nivå inte ska kunna öka mer än inflationen. Och om det kommer ett nytt fördrag kommer vi inte att godkänna det utan en folkomröstning. Ja, det är ju jättekonstigt det där. Det är inte en linje vi ska lämna, att vi ska lämna unionen eller ha en folkomröstning om budgeten. Det är en röd linje var toleransen går för det definierar definiera vad vi kommer att verka för. Men, men om nu inflationen är ett jävla tramsord. Som ingen vet vad det betyder. Det kan betyda allt från prishöjning till eh, inflöde till penningvärdeförsämring och, eh, och, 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 och deras samband då, då, emellan då de här orden och begreppen. Det, det är ju luftigt kan man säga. Det är liksom inte något glasklart. Ett regn, ett regn är inte en blöt alltså men en, en blöt kan ju vara möjligen en konsekvens av ett regn. Och, och det är lite grann samma sak där. Ett inflöde är ingen prishöjning. Nej. Det är det ju inte. Konstigt alltså. Prisökning. Är det ett inflöde? Hur kommer man på att tänka att det är så ens? Det borde ju alla se att det inte är så. Ja. Ja, ja, vi får väl se helt enkelt och eh, därför att den strategiska kartan över Europa är ju som bekant under utveckling kan man säga, förändring i alla fall. Ja, det kan man säga. Och som vi har sagt det här med Nato, Israel, EU och så vidare där, FN. Mm. Man kan nog säga att konflikten i Ukraina kommer ju sätta sitt avtryck på Nato. Det verkar väl rätt klart nu. Det har, nästan inte kunnat bli, eller det har ju inte kunnat vara, bli annorlunda någon gång under den här resans förlopp. Nä, ändå konstigt alltså. Eh, med undantag för den ukrainska konflikten kanske det inte blir eh, krig i Europa på ett tag, skriver webbplatsen Weapons and Strategies. Men Natos förmåga att avskräcka potentiella motståndare är ifrågasatt idag. Och, och nej, Vad händer egentligen när eh, NATO-medlemmarna Ja, märker då att Nato kommer inte backa upp. Är det inte så att ja, själva krigslusten dryper av lite grann? Ja, det är ju så. Det är ju så alltså. Om NATO inte återfår förtroendet för sin militära kapacitet, måste alliansen sluta ett avtal med Ryssland, vilket kommer att förändra den strategiska kartan över Europa för överskådlig tid. alltså mm. EU verkar ju verkar inte heller något vidare bra då. Ja Vi får väl se helt enkelt vad som kommer. Och sen på, är vi tillbaka då i, i så här vintertider med, ja man tar sig med pannan då i det här och ja missfick finska elpriser och rasa, helt unik situation alltså. Och, och det verkar inte som att det är produktionskostnaderna som blev mycket mindre helt plötsligt, utan det var väl som vanligt antar jag. Och, uh, uh, det är någonting med det här som med den här säcken där som mellan produktionsledet här och, och konsumtionsledet där. Det händer närmast magiska saker där med prisutvecklingen, men ingen förstår riktigt hur det beror vad det beror på heller. Och det verkar inte ha några som helst, om man så går runt och mäter varvtalen på allting som snurrar, och tittar, så kan ju, förstår man inte alls hur det här kommer sig. Det som produceras, produceras, men sen tar det vägen med prisbildningen som är ännu värre, än det här märkliga att prisökning är inflation. Och Prishöjning är också inflation. Handlar varje gång de höjer priset så ökar penningmängden. Jag vet inte om det är så riktigt. Möjlig konsekvens av, skulle man alltså till nöd skulle jag kunna säga, men det går ju inte heller när man funderar på hur det skulle kunna hänga ihop. Och det är lite så grann med det här, vad, vad fan händer? Det är någonting som snurrar eller åker upp och ner med en viss frekvens. Eller varv, ja. Och sen så bara sticker det hit och ditåt. Ja, den här säcken alltså. Det är något mystiskt med hela skiten alltså. MISS fick i alla fall finska elpriser att rasa. Helt unik situation. Det finska elmarknaden har satts ur spel av att en marknadsaktör har råkat sälja för mycket el till marknaden, då, vilket lätt kraftiga minuspriser på Nordpol. Eh, Okej, okay. något förenklat kan man säga att de sålt någonting som de inte hade och att köpare har köpt någonting som inte existerar, säger Svenska Kraftnäts driftchef Pontus Demare till Blomberg. Han menar att freden kommer att bli stökig men hanterbar och orsaken är ett systemfel hos Kinect Energy. Svenska Yle har talat med en överraskad chef för en elhandelsenhet på Vasa Elektriska. Jag vet faktiskt inte hur allt detta påverkar imorgon, för det är en helt unik situation, säger eh, Hans Alexander Öst. Misstaget innebär relativt låga elpriser i, i Norden under fredagen, enligt Svenska Kraftnät. Jaha, men, men varför, varför fungerar det inte att man eh, liksom eh, beter sig så hela tiden så att eh, elpriset blir lågt. Varför gör man inte så? Då blir ju energin mycket billigare. Då, ja, då kunde vi ta ut mer ändå, För samma pengar. Det är, det är ingen som tycker det här är lite tragiskt. Att vi faktiskt ska behöva lägga tid på det här och förklara det. Och är det någon som inte tycker att eh, det här måste vi klara av nu och vi måste göra det snabbt och ordentligt. För det här är ju som ett skämt alltså. De kan ju inte liksom, om omvärlden kommer hit och vi tror vi ska bli ansedda som någonting annat än jag vet inte vad. Dårar med huvudet under armen. Då ska vi nog inte hålla på på det här viset att jag tror inte att den här artikeln är någonting som man översätter den till engelska, så är inte hela resten av planeten imponerad. Och det är inte det det handlar om, att de ska vara imponerade eller inte. Det handlar mer om att vi nog inte anstränger oss lika mycket som andra människor gör i vardagen. Det kan vara så. Som sagt, vi har att ta en självbildsrevision i alla fall. Det är helt säkert. Alltså. Ja... Det är illusionsbaserad inflation. Energiprisinflation kanske. Mm. Alltså när elbolagen höjer och sänker, då är det de som gör inflationen. Alltså, det går att visa på exakt hur många sätt som helst att det här är ren jävla rappakalja. Det är bara så alltså. Ja och mm. ja, professorn Tesla borde ta poststoppet i domstol. Och jag gjorde en ingress på det där där jag skrev så här. Det kan väl inte vara på så vis att fackföreningarna används som påtryckningsmedel för att påverka konkurrensläget för de företagsintressen som de facto styr Sverige. Skulle det vara hashtag när svetsaren blir statsminister. där. All konkurrens utom den kontrollerade oppositionen då, så att säga. Ja, Jag tänker Så alltså, så dumt. Så tokigt. Inte skulle väl vi de, ända sedan Saltsjöbaden. Saltsjöbadsandan, vad är det fan direkt egentligen? Det är inte bara gammal bakfylla det är inte. Nej. nej, det var väl. Det var ett liv på ladd helt enkelt som gällde där. Ja. ja, ja. Speciellt alltså. Mm. Man, får, man får nästan säga att det verkar ju planerat till och med på den sidan. Mm. Ja. Faktiskt. Det där är Transportstyrelsen, ja. facket. Ja, Politiska organisationer. Stockholmsbyråkrati. Ja, så tokigt. Så tokigt det kan bli. Ja. Är det någon som fortfarande tror att fackföreningarna har haft det grundläggande syfte som de har deklarerat. Ja, absolut att det finns massor med medlemmar som faktiskt tror på det där, så alltså, det, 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 och, och så och måste det vara. Men. De har ju de ingångsvärden de har då, där. Och, och det kan man inte göra så mycket åt tror jag. Äh, man får nog göra om och göra rätt istället. Och så har man händelse då, i då IF Metall då. Stefan Lövens gamla fack i luven på Elon Musk. Ja, det är ju lite udda kanske. Lite väl... Ja, det är världs... Tänk att vi får så stor, stor uppmärksamhet. Vad kan det bero på? Ja, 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 man vet ju inte. Och Peter Kadhammar är i farten och han är ju alltså inte gammalt högerspöke, men han är i alla fall gammal journalist på Svenska Dagbladet, men det hindrar ju naturligtvis inte att han även kan skriva för Aftonbladet. Nu är han är fart i Aftonbladet och jag återkommer till den. Men eftersom han har en kollega då, som heter Martin Agård som intervjuade mig för ett tag sedan så tänkte jag att jag kan kasta lite ljus på det där igen. Men å andra sidan kan jag säga så här, för de kom i ganska tätt. full de där och Hammar han ville också göra en intervju och skulle prata om Eh, ja, hur det nu var och så, så hade han slängt ur sig en massa eh, grejer då som blev, ja, om Donald Trump tror jag, det var. Och, och de här grejerna blev ju belagda med att det var ju liksom bara kalanka liksom. Ja. Och, och, och så när vi hörde sen någon gång så här, så, så, du, då sa han väl det någonting i stil med att nej, äh, det är väl ingen idé längre om man säger som så. Liksom så, där, så mm. Men nu har han fattat mod igen i alla fall då. Och den här Intervjun med Kadhammar, den är väl värd att lyssna på ur det perspektivet. Att där framgår det ganska tydligt vad de här egentligen har att stå på. Sådär. Och han som skjuter onda svin, Donald Trump Junior, han slängde upp ett evergreen tweet kallande för, och det var Donald Trump själv då som Happy Thanksgiving to all. Even the haters and losers. Och, och det kan man väl säga. Det här var den 27 november då, alltså, inte riktigt som idag den 24, alltså, men nästa Men det var ändå en lite rolig för 2013, tio år sedan alltså. Det var en bra stund innan han var på tapeten för att bli president om man säger. Kanske var det planlagt då, ändå alltså. Ah, ja, man vet ju inte men alltså ja. Och, och här kommer Kadhammar då i, ja jag vet inte vad jag kalla det. Eh, ja, Travar lätt eller så kanske. Jag vet inte. Chock för geniet Elon Musk om att få möta svenskt motstånd, skriver eh, ja, Kadhammar då. Och eh, här, de, jag delar den, från någon som tyckte att Kadhammar nails it. Och jag, ja, men jag kan göra små utvikare också kan jag säga. Den är man för världen mot framtiden och vill samtidigt tvinga oss tillbaka till 1800-talet. Inte när det gäller förhållandet människa-maskin, men när det gäller förhållandet människa-människa. Eh, ja, Kadhammar kanske inte riktigt eh, vill, vill erkänna att fackföreningarna kan, kan vara korrumperade som första, men han måste känna till Hoffa Eriksson, han måste göra det. Jag vet inte varför han gör så här. Alltså. Han kanske är tvungen helt enkelt. Ja. Bajten med Musk är något som vi i Sverige måste ta. Att vi skulle vika ner oss inför den här extrema ledarskapsstilen finns inte på kartan. Ingenstans finns det på kartan. Walter Isakssons biografi över Elon Musk har nyligen kommit på svenska förlaget Fritanke, Den är 750 sidor, fascinerande läsning. Isaksson följde Musk under två år, satt med möten, läste sms, av vänner, familj, kollegor och fiender. Tänk om Isaksson har slängt ihop den här boken och den inte stämmer med vad som finns dokumenterat parallellt med Isaksson. Det verkar ju tråkig historia. Mm. Musk ville i effektivitetens namn dra ner på säkerheten i bilarna och i fabriken. Invändningar tolererades inte. Teslas arbetsskadefrekvens var 30 högre än i resten av branschen. En robot i fabriken var inte så effektiv som Musk och önskade. Den unge teknikern Gage Coffin eh, kallades fram för att förklara. Eh, Musk sa är du, är det du som har gjort det här?” Coffin förstod inte vad Musk frågade om. Musk sa ”Du är en idiot, eh, stick härifrån fort som fan och kom inte tillbaka”. Eh, några minuter senare meddelade Coffins närmsta chef att han hade fått sparken. Eh, Masks arbetsmetod är att bestämma, enväldigt sprida skräck och suga ur kraften ur underställda tills inget finns kvar. Han vill ingjuta en extrem och fanatisk arbetskultur. En manisk känsla av brådska är vår operativa princip. När en raketuppskjutning misslyckas skyller han offentligt på en medarbetare som inte hade med saken att göra. När en annan medarbetare protesterar svarar Musk det, ”det är jag som är vd, det är jag som hanterar pressen, så lägg det inte i det här”. En person som Mask visar runt i sin fabrik för rymdraketer säger ”Det var märkligt att se hur teknikerna skingrades eller tittade bort när de såg en mask närmar sig. De var rädda för honom.” I en sådan företagskultur spirar rädslan på alla nivåer, med rätta. När Mask köpte Twitter sammankallade personalmöte. Det cirkulerar uppgifter om stora nedskärningar. ”Kommer att ge 75 procent av sparken?” fråga någon Mask? Han skrattade. Nej, sa han. Eh, tre veckor senare fick 75 procent eh, sparken. Eh, medlemmarna i den gamla ledningen för Twitter ha, hade, hade rätt till aktieoptioner och avgångsvederlag om de sa upp sig. Sekunderna efter köpet av Twitter såg Musk till att blockera de fyra högsta chefernas mailkonton och ge dem sparken och avhysa dem från kontoret. På det viset gick de miste om sina avgångsvederlag och aktieoptioner eftersom de inte hann säga upp sig själva. Utöver att hämnas och spara lite pengar drevs Musk av den strategiska listen i det hela, skrev Walter Isaksson. Sparka och ruinera folk för skojs skull alltså eller grundlöst kalla någon pedofil inför sina 160 miljoner följare på Twitter numera X. Vilket hände en engelsk akademiker som kritiserade Musk. Denne man för världen mot framtiden och vill samtidigt tvinga oss tillbaka till 1800-talet. Oh, låter ju inte bra det här. Och därför vägrar han att teckna kollektivavtal i Sverige. Trygghet, medbestämmande eller vanlig anständighet är inget för övermänniskan som ska förändra världen och kolonisera Mars. Men utan trygghet, medbestämmande och hederliga avtal blir vi bara herrar och tjänare. och män i eldrivna bilar och med snabba datorer. Kollektivavtal är en modernitet, eh, vilket Elon Musk fått lära sig i Sverige. Med sin strejk ser IF Metall till att vi håller kursen mot framtiden. Ja, vad ska vi säga egentligen? Har karn blivit helt galen? Ja, jag vet inte. Det verkar ju jättekonstigt. Eh, kan man ta det här på allvar? Det där med, ja, sparkar du ner folk för skojs skull? Ja. Inte så att jag känner er någon mask, men. Ja. Det där verkar jättekonstigt. Det där är jättekonstigt alltså. Och, och trygghet och medbestämmande utöver vanlig anständighet är inget för övermänniskan som ska förändra och kolonisera Mars. Ja. Trygghet, ja. medbestämmande och hedliga avtal. Ungefär som skuldbrevet på banken. konsekvenserna av det, i sin förlängning. Uh -huh. uh -huh. Ja. Man kan välja. men Det kan man. Men man kunde välja att jobba där också. Du behöver inte komma och gnälla efteråt för den sakens skull. Så är det inte. Nej, jag tror inte det faktiskt. Så det håller inte riktigt och det är, i det här fallet är det faktiskt samma part också. Men på kanske möjligen olika sidor Ja, uh -huh. vi får anse att IF Metall har att göra lite med Saltsjöbadsavtalen, Per Albin Hansson och häradshövdingen alltså, i bridge som inte annat. Möjligen någonting mera, möjligen någonting mera, men det är jag inte helt säker på alltså. Nej, nej. Det är konstigt. Ja. ja, ja. Trevligt i alla fall. Eh, kinesiskt, inte kinesiskt, utan kinesiskt fartyg förstörde kablar med ankare i, i SVT här. Det här är ju väldigt märkligt. Vad är det där för något? När det står kinesiskt, vad innebär det? Är det liksom, eh, ja. Eh, I det här fallet i alla fall, som, som Conny uttrycker saken då, det, vad det innebär. Det, det innebär att fartyget i fråga har ryska kopplingar, eh, konstigt nog. Men ja, det kinesiska fartyget med kopplingar till Ryssland som misstänks för flera fall av sabotage på Östersjöns botten. Ja. Jag vet inte. Ja, men hur? Hur så då för helvete? Spelar det någon roll det, eller? Det har inte Sverige lagt sig i, eller? Jo, a, jo, Sverige har lagt sig i Kinas inre angelägenheter. Oh nej, det var bara Eriksson. Okej, okay, det var bara Ericsson. Ja Men det här fartyget då, vem äger det? Ring a bell. Jaha, men ja, ja nu förstår jag. Den djupa staten finns inte i Kina. De här ostinsa kompanierna hade inga mothandelspartners. Nej. Ursäkta mig, men det kan vara fint, fint att veta så här på fredagen. Liksom. Hur kan det ha varit egentligen? Hade de någon mothandelspartner? Jag tror kineserna har sagt någonting om den senaste tiden tråkigheter och ett fåtal svenskar. Alltså. Det är vinéve-soppa soppar där. Hur är det med borgmästarens råd i Shanghai? Jag vet inte. Hur är det med på Nasdaq egentligen? Hur har det där gått till alltså ens? Kan man förklara det för mig? Jag vet inte. Det är konstigt. Mycket märkligt att inte fler tycker det är märkligt. Men det gäller ju att vara ihärdig. Therese, 53, är gravid med fjärde barnet och vill inspirera andra. Det kan man säga berörde andra. Reaktionen på det blev liksom, ja, i princip lika mycket kommentarer som likes. Så där. Nilsson var i farten också. Mm. kvinnans roll i det upplysta transparenta samhället. Vad ska det vara för någonting tro? Är det att säga omskrivet vad man inte vill då och sen ska man räkna ut vad de vill? Är det liksom en sån som, är det, är det, varför har det blivit så för? Ja, ja allt det här med, absolut allt det här med att, så att säga, sörja för avkommans fortlevnad och sånt där. Alltså, det, det är helt givet, det måste vara där. Alltså. Men, men samtidigt får man inte dra det så att säga, primitivt grundlagda uttryckssättet eller tankesättet. Det får inte liksom gå ut över andra på samma sätt. Det, det blir inte bra på lång sikt. alltså, Någon skulle kunna ha kommit på att det här, det kan vara dåligt rent utav, alltså, i det här. Det, det tror jag är en bra grej att tänka på. Vad för det med sig? för någonting Och ja ja. Ja, ja, de här kommentarerna alltså, det är ju en, ja, det är som en följetong, eller jag på att säga. Mm. Men uh, ja, det är bra att det kommer upp och är jättebra liksom. Och det är kanske därför det kommer upp. Därför vi måste ta oss upp. De här uh, könsrollerna eller identiteterna. Är kön är väl inte identitet. Alltså, det är den, den biologiska indelningen som är bra att ha, kanske möjligen för att uh. Det ju, man har ju lyckats blanda det här. det här. Det här är verkligen en fråga om att prishöjning är inflation. Det är precis så det här fungerar, resonemangen. Det är det här återkommande, det är orden, språket. Man måste vara rädd för och om orden. Man måste vakta på innebörden. Det finns många, väldigt många, alldeles för många som vill ägna sig åt språkliga glidningar, förskjutningar. som blir till fokusförskjutningar. Ganska snabbt. Mm. Det får man ju säga. Och eh, färgerna verkar ha svårt att navigera nu för tiden. Jättekonstigt. Faktiskt. Det var ju några sådana här äh, redare och, och ja. Den här gick på grund där. Mm. Den nionde november gick den där på grund. Mm. Det var någon som var i farten på en annan båt, var på, men det var på ostkusten. Tror jag, någonstans neråt Karlshamn också. Det var också klara navigeringsproblem. Märkligt. Och den tyckte till och med att den åkt på något. Ja. Ja, man vet ju inte. Delta varning som sagt var på Donald Trump Junior som var här och sköt på de här vilda eller onda svinen då. Med Guds kaliber och gjorde han Guds arbete. Och. Ja, en fallen ond globalistgalt, ja. Det kan man säga. Och ingen lämplig sökande till lagmansposten i Sundsvalls tingsrätt. Och Jag vet inte egentligen vad man ska säga om det här, men det kanske säger det mesta, tror jag. Det, det verkar lite grann som att man nu har från rättsväsendets sida beslutat att eh, Eh, Sundsvalls tingsrätt måste i någon mån förändras. Det måste finnas en eh, lite bredare personalkader än den som gör sig känd i tidningarna eh, på senare tid för olika mm, moraliska tvivelaktigheter. Kan man säga. Men jag vet inte om man ska kalla det för moral det där med att runka på pendeltåg till exempel och vara kvar i jobbet. kanske spelar någon roll där. Det är omdömesgilt som fan, det måste man hålla med om. Jag undrar om det är så jävla omdömesgilt så att det är uppenbart att det är inte är omdömesgilt och att människor ska faktiskt reagera. Och om det var så eller inte var så, det kan vi lämna därhän, för här kommer i alla fall förstärkning så det räcker och blir över, på temat alltså. Sundsvalls tingsrätt söker nämligen med ljus och lykt efter en ny domstolschef men få jurister verkar intresserade av tjänsten. En enda person sökte men nu slår Domarnämnden för andra gånger fast att hon inte har tillräckliga erfarenheter och kvalifikationer för att bli tingsrättens nya lagman. En nuvarande rådman vid tingsrätten har sökt tjänsten som tingsrättens nya lagman. Hon är förutom rådman även ställföreträdande myndighetschef vid Rättshjälpsmyndigheten hon har också varit verksjurist vid en myndighet samt agerad expert i en statlig utredning. och Domarnämnden bestämmer i alla fall då att som ansvarig för att plocka fram kandidater till de utannonserade tjänsterna, då framhåller sitt protokoll att rådmannen framstår som en mycket skicklig jurist och kan åberopa flerårig erfarenhet och arbete inom som ordinarie domare i tingsrätt. Hon har också viss erfarenhet av chef och ledarskap med sitt nuvarande uppdrag vid Rättshjälpsmyndigheten. Redan i januari i år gjorde nämnden dock bedömningen att hon ännu inte har de erfarenheter och kvalifikationer som krävs för att komma i fråga för anställningen som lagman i tingsrätten. Enligt nämnden finns det i, dag, finns i dagsläget inte anledning att göra en annan bedömning. Eh, tjänsten är alltså fortfarande ledig. Ja, vad konstigt. Hur är det med resten av, av de som jobbar där? Är det inte någon som... Nej, det är inte det kanske. Hur var det med Skifu-rättegången? Men då fick man inte in en lagman ut, eller rådman utifrån, va? Mm. Är, är det ens möjligt att det här, allt det här kan pågå i Sundsvall med mindre när tingsrätten är insyltad? Nej, det är det inte. Nej. Nej. Det är ju inte det. Det här verkar ju jättekonstigt. De kanske ska ta in den på, ja rent internationell då. Kanske ta in den med förvaltningsassistans. Ja. ja, det är väl bara att kalla lite gängslagsmål och terroristverksamhet så. i stan under belägring när som. Ja. Ja. Och varför finns det inga lämpliga sökande? Varför vill inte någon söka? Är det någon anar om någonting? Mm. Det verkar ju som det. Det verkar ju som det. Märkligt. Det blir inte mycket kvar när man börjar plocka ner så här. Vi hade Jon-Katarina där, Sundsvalls Tidning. Mm. Så hade vi borttappade ja. visselblåsningar. Mm. Hur var det med kommunen? Mm. Känner man till det där på tingsrätten egentligen utav? Undrar om man kom på att man skulle ha lite folk på tingsrätten också kanske. Och då ska man väl inte ta de som byts ut politiskt? Det är kanske inte är så bra, nej, de skvallrar nog lite då. Det läcker. Man ska ha de som har investerat mycket tid i andra. Så, De ska man ta. Mm. Ja, ja, det är ju helt otroligt måste jag säga faktiskt. Och ja, vilken part är det som de inte som de inte hittar någon lämplig? Ja, det här är ju lite knöligt alltså, måste man säga. Det blir en lokal följdom, följetong, var så jävla säkra på det alltså. Det är helt säkert. Ja, väst tvingar på fredsförhandlingar mot Kiev som skulle kunna hållas utan Zelenskyj. Eh, Vladimir Zelensky hindrar ingåendet av ett avtal med Ryssland, skriver Weltwohem förhandlingarna med Moskva är oundvikliga, medan den ukrainske presidenten själv skapar hinder på vägen till dem. Därför måste vi gå utan honom. Eh, enligt författaren är elimineringen av Zelenskyj bara en tidsfråga och det har överväxt länge i Kiev, Bryssel, Washington och Moskva. Och, och det får man nog nästan säga, det ser ut att ligga i farans riktning. Det gör det faktiskt. Mm. Och Han gick ju till val på att skapa fred tillsammans, eller uppbackad av Eor Kolemojskij, nasse-juden. Ja. Som ja, internationella judenheten, eller vad man ska kalla dem för då, tyckte skulle avjudifieras. Han skulle inte längre få tro på judendomen som religion. Nej, äh, det gick ju inte så bra. Det, är det argumentet hade de inte velat ha i knät alltså. Så det gick inte. Nej. Ja. Och Nato vill skapa ett militärt Schengen för fri rörlighet för allianstrupper över Europa, skriver Reuters. Chefen för Natos gemensamma logistikkommando sa att det nu råder byråkratisk byråkrati när man flyttar människor och ammunition på grund av bestämmelser i medlemsländerna. Vi måste ligga steget före, vi måste förbereda scenen för handling långt innan artikel 5 i Natos kollektiva försvar åberopas. Citeras av Alexander Solfranks. Ja, vad ska man säga? Ja, man bör ju ligga på förkant i planeringsskedet i den meningen. Det är nog helt riktigt. Mm. Ja Men då blir det mycket dyrare. Ja, man måste ha planerat för omfallen. Så är det. Praktiskt. Ja, men eh, som sagt... Eh, Leif G, vi har nu i eh, msm.com... Eh, ja, han har rosa kavaj på så det är fördomar och ilska och... Ja, oh, men som sagt det där med vargarna alltså. Jag tror vi ska akta oss för de här genetiska utsvävningarna i möjligaste mån. Jag tror inte vi ska försöka skynda på naturen i så och i allt för stora steg i vart fall. Vi bör nog kunna identifiera konsekvenserna i rätt många led innan vi ger oss på den varianten. Uh. Det blir nog till att känna till lite både på bredd och djup där. Känns det som. Mm. Man kan ju titta på sådana här som Australien till exempel, alla bra grejer de har gjort där. Är lite inte så är det dingosar eller och så vidare. Det har ju blivit jättebra verkligen. Eller inte något bra alls. Kanske. Ja, det där är svårt. Det måste jag hålla med om. Men som sagt, det här med genmanipulation, alltså, det, det är inte så där jättehundra alltså. Faktiskt. Mm. Och det här med kroppsegna substanser. Och... Nu är Joe Rogan i farten mot The Rock som häromdagen blev tillfrågad i anledning av presidentvalet 2024. och, och... Ja, The Rock då, han... Ja, oh, vad ska man säga? Eh, han har kroppen, helt enkelt. Sådär. Och... Ja, det är väl i den åldern då. Ja, helt enkelt. Mm. Men eh, jag tror han har idén i alla fall, och, och det har väl de flesta i USA nu med att de kallar sig för TRT då. testosteron eh, replacement treatment. Då. Eftersom det är kroppseget så kan de liksom inte, det är vad det är då. Det är inget annat. Alltså. Och, och då räknar de inte det och, och det är möjligt att allt det här... Ja, han liver Liverking som får gå som exempel där, han har ju aldrig tagit någonting och sen bara nej men jag ljög liksom. Det, det är inte mer med det liksom, det är kroppseget så vad fan då liksom. Ja. Mm. Det är ju det alltså. Ja. Uh. Och vi lever i ett östrogenhav. Fertiliteten faller som en jävla gråsten. Uh. Av... Ja. Uh. Det blir ju av sexifieringen också, alltså. Ja. Uh. Det blir ju så. Mm. Men det där är lite svårt för folk att se, att det är ju ett sånt mindset som... Det är ju globalt och här ingår alltså det här, hela machokulturen på en gång också. Alltså det här med alltså de flesta människor börjar ju när det är så här mycket eh, ofärd och liksom... Det blir ju lite gönsigt liksom med, med... Och jag har inte liksom inte lagt för lite tid på sånt där. Alltså. Jag har lagt en del tid på sånt där. Och Man kan väl säga så här, de här galerna och så vidare. De flesta vet ju ändå liksom att... ja... Det är lite grann som man vill ha -film liksom i verkligheten. Ja, Helst skulle man kunna skjuta på varandra så man hade dog. och man kunde köra flera gånger. liksom, lite sådär alltså. men, men verkligheten ser ju inte ut så egentligen. Alltså. Jag menar... ja... Kvalificerat militärt våld och kvalificerat, kvalificerat därför det är kvalificerat. Och då ingår inte liksom regler i en ring till exempel, så på det viset. Och, och det här börjar ju folk se nu. Det, och nu när man har då liksom det här med drönare och allting, det behövs. Ja. Det är dags att tänka efter vad som är någonting och varför. Den idrottsmässiga aspekten får man givetvis det, det är ju som det är. va? Men, men där måste man också börja förstå att det handlar mycket om pengar. alltså Mycket, mycket, mycket om pengar. Mm. Och då kommer det in en del andra parametrar i det här också. Men det tror jag inte någon har missat faktiskt. Nej, och ställ dina frågor om räntebeskedet på svt.se och Martin T ställer den impertinenta frågan då har man, hur har man kommit fram till att 2 inflation är eftersträvansvärt? Alexander Norén svarar en tjänsteman på Nya Zeelands centralbank, satte upp fingret i luften på 90-talet och sa att 2 är väl lagom. Inte farligt nära noll och inte så högt att man märker av en sån prishöjning, det tar vi. Och sen följde alla efter. Ja... Nej, det är klart att... Och sen har man ju det här facket då som aldrig har kommit på då att, eh, ja, att det beror på löneökningarna då. Det är de som är prisdrivande då, det har man ju försökt med i tusen år. Ja, för de löneökning så går priserna upp. Jaha. Och ni hör själva, hur fan låter det här? Ja, som sagt. Och, och inflationen dessutom, den är ju, den är ju så att säga i ackumulerad. Den till, räknas ju på föregående års siffror. Och om man då följer det här 2 är, är det exemplet då, så är det 2% på ett grundår och sen är det eh, den extra procentsatsen så är det 2 på den totalen då och så håller det på så där. Och då blir det ju helt andra siffror. Det är många tusen procent. Alltså. Det är inga 2 längre då. Det går ganska fort. Ja, ah. ah, det är konstigt. Och tortyrmördare ska strida i Ukraina. Ja, ah. släppta av Putin. Våldtog och mördade flickvän i 111. Nu måste man faktiskt tänka till här tortyrmördare. Liksom. 111. Ja. Och där sitter poten och jag tummen upp. Liksom. På bilden, på Express. Man måste nog tänka till här nu och utifrån det så måste man börja försöka höja blicken. Inte slå och hoppa på dem som kategoriskt vägrar att flytta på sig nu och man har själv ett ansvar för att man inte så att säga, står och gräver i den grop man vill komma upp ur. Jaha, och spelkonsoler som rombyten och beslagtagna telefoner i bordell, härvor, ja. Polisen har slagit till mot en lägenhetsbordell i Örebro. Två män sitter häktade misstänkta för koppleri. tillslaget på bordellen skedde efter bland annat. grannar i huset reagerat och slagit larm. I lägenheten har två kvinnor sålt sex, rapporterar P4 Örebro. Omfattningen av verksamheten är inte helt känd men Beslagtagna telefoner visar att omkring 100 män har sökt sexuella kontakter. Uh -huh. Ja, det är väl inte så att det går att söka på... Liksom, för det spar sig rätt mycket. Det går inte att göra sådana här geofencing-grejer. Uh, mm. e Insamling av geospatialdata kanske. Ja. Uh, var har telefonerna befunnit sig? Vem har gjort vad? Långt alltså. mm. De kommunicerar inte sällan i de här via spelkonsolerna. Kan det vara därför någon gjorde inbrott där och rånade någon på tv-spel? Man vet ju inte. Cyberattack mot Svenska kyrkan? också en grejer. där ja. Det måste ha funnits ett antal av. Ja, prelater mot den djupa staten inblandade i det här. Jag vet inte säkert, men jag tror det finns inom Svenska kyrkan också. Nästan säkert. Mm. Det är inte så att man har missat överallt vad som har pågått eller försiggått. Kanske inom skut och svenska kyrkan i utlandet eller konfirmandläger förskingrade Collector och så vidare och så vidare. Och... Ja. Ja. Men. Eh, cyberattack som sagt ja. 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 Eh, enligt radiokanalen har jag ett mail om haverit gått ut till medarbetare inom Karlstads pastorat. Alltså. Medarbetarna uppmanas att genast stänga av sina datorer. Och de som ska dölja någonting gör vad då och då? Ja, det kan man ju fråga sig. Ja. Och. Och söndagskollekten som Svenska kyrkan får in ska gå till Hamas och Palestina. Hamas startade de israeliska underrättelsetjänsten. För att upprätthålla konflikten. Är det här svårt på något vis? Nej, det är inte. Det är lätt. Ja man alltså rånade i hemmet på sitt eget, på sitt tv-spel alltså. Och, och då är ju frågan i princip då vad, vad som kommer i, i förlängningen på det. Om det är då ja, 6000 kilo ladd och 1500 k-pistar som Robin föreslog någonstans. Och, och det vet man ju inte. Ja, och, och det här med Ja, konstigt alltså. Grovt rån för ett jävla tv-spel. Vad är det för jävla påhitt? Ja, ja, vad är det för något påhitt? Eh, och jag tror inte det är signalvärdet heller. Och det finns saker i tv-spelet helt enkelt. Någon slags hårddisk där. Som någon har bedömt att, eh, ja. Och de åker säkert fast med där också. Mm. Ja, då hamnar den ju i rättsmaskineriet. Och Ibland får man väl göra sånt antar jag. Mm. Så går det när man har slut på duvor och näten har för många hål. Och, och det får man väl säga var ja, en bra förklaring faktiskt. Det är speciellt värre nu. Faktiskt. Och eh, som sagt here comes the superpigs super och det är en korsning mellan då, vildsvin och tamgris och den är, sprider sig utom kontroll i Kanada. Och ja, ja Kanada och till Nordamerika då, då. Och ja, jag vet inte vad jag ska säga egentligen. Det här är ju genommanipulerat, så säkert som ammen ja, i kyrkan. Och vad händer när man gör såna här grejer? Kan man överblicka konsekvenserna verkligen? Går det att hålla någon till ansvar för vad sådana här små övningar kan ställa till med? Ja, men jag tror inte man ska ställa till mer saker än vad man klarar av att ta ansvar för. Så kan vi väl säga. Och Det här med att friskriva från ansvar, det jag är jag inte säker på att det alltid är det bästa för samhällets långsiktigt hållbara utveckling. Nä. Det tror jag inte det är faktiskt. Och eh, ja, det är väl bara att falla på i ledet nu, för det är nu det händer då, och, Myndigheten har stora problem och dess medarbetare älskar att göra som man alltid har gjort. Den nya rikspolischefen står inför en, ett närmast omöjligt uppdrag. Ja, hon måste nog ta hjälp av eh, andra. Kanske hon har planerat det här helt enkelt. Det skulle kunna vara så alltså. Det skulle det kunna vara och jag tror att till exempel ledarskapsutvecklingen inom polisen är duktigt eftersatt alltså. Den skulle nog behöva ta avstamp i en något mer nyanserad självbild i allmänheten Alltså hos polisen. Mm. Eller i allmänhet hos polisen. Ja, det räcker inte med att vara obotlig optimist för att se den nya rikspolischefen Petra Lund som en frälsare som ska, göra, som ska frigöra den föga fungerande myndigheten. Förutsätter ett gigantiskt mått av magiskt tänkande. Det betyder inte nödvändigtvis att rekryteringen är fel, däremot att uppdraget för henne, liksom troligen för vem som helst annars, är omöjligt. Ja, man får väl säga så här, Hanne Kjöller. Eh, antingen är ju det här planerat eller också är det inte planerat. Det är bara så och jag tror inte man missar den svenska polismyndigheten i det här som del av de rättsvårdande myndigheterna. Nej, det tror inte jag. Men, men jag kan för all del ha det fel här. Nu. Men eh, okej, okay. Och Stefan Holgersson är säkert med också. Så det, det är svårt att se att det här inte är och Dessutom tror jag inte det är på något vis hela. Jag tror det finns en bra skock med människor i det här, som, som faktiskt kan tillföra både det ena och det andra. Och, ja, låt oss börja med de goda sidorna. Lunden är skickligt, erkänt skicklig jurist. Med sin domarbakgrund kan hon processandet och förstår värdet av kompetenta utredare. Just utredningssidan har hamnat i skymundan i en myndighet där det är blåljus tungt i chefsleden. In ingripande poliser och specialstyrkor har givetvis en viktig funktion i polisorganisationen, men det har sannligen också de utredare vars arbete i slutändan är vad som avgör om det går att ställa någon inför rätta eller inte. Polisen kan gripa hur många som helst, men vad hjälper det om förundersökningarna läggs ner på löpande band och om uppklaringsprocenten fortsätter att falla? Polisåklagare med undantag för vissa riksenheter arbetar som vid en slags löka, löpande bandprincip och varje polisanmälan har hanterats som ett enskilt ärende även om man kunnat skönja ett större mönster. Det kan vara förklaringen till det urusla resultatet för bedrägeribrott. Numera vet vi att gängskjutningar, sprängningar och bedrägerier hör ihop och att det därför finns en polisiär poäng att inte delegera ett bankbedrägeri mot en enskild äldre dam till en kompensationsfråga eh, mellan brottsoffret och banken. Och jag vet inte riktigt den här analysen alltså. Ja, och Lunda har hårda nyper och vet vad hon vill och det är nödvändigt för att ratta en myndighet full av egensinniga chefer. Men för att hon ska kunna ställa krav på underordnade eh, chefer skulle hon behöva något vassare än en pekpinne. Regionpolischeferna sitter på tidsbestämda förordnanden och väljer, väljer de att strunta i att göra som hon säger, då står hon där utan puffra och patroner i bältet. Och ja, det finns en svart plump på den nya chefens CV. Lund har under sin tid som riksåklagare uppmärksammas på ett par anmärkningsvärda rekryteringar och anklagas för vänskapskorruption. Det hela försvåras ytterligare av att det förefaller som att hon själv inte förstår allvaret i sitt agerande. Och tänk, eftersom hon ändå känner Robert O'Brien, så jag tror hon faktiskt förstår det där. Och det var nog den minsta möjliga friktion som gick att åstadkomma för att ändå få igenom det här som ska ske. Vi kan nog tänka oss att det blir så. Det kan vi nog tänka oss. Det kan vi nog tänka oss och det vet man ju inte liksom. Det kan ju vara så att ledarskapsutbildningen hos polisen kanske så Ja, jag antar att det på något vis är någon samverkan där med, med Riksåklagarämbetet till exempel, så det vet man ju inte hur det där är upplagt. Äh. Det är väl så. Ja, det är fantastiskt faktiskt. Det är fantastiskt. Och ja, att få upptrycket i utredningsverksamhet så att fler brott klaras upp. Att återupprätta en lokalt synlig och trygghetsskapande polis och säkerställa en effektiv styrning av polisens resurser. Det verkar ju helt otroligt att det här inte är klart för, redan, för länge sedan. Alltså, men ja, ja, jag vet inte. Och, och hur, ja. I, i, ja, jag vet inte. På våning 11... Där rikspolischefen huserar finns ett talsätt. Alltså. Uh, att styra polisen är som att ro i snor. Hur goda intentioner och stora bistånd man än har så kommer man inte framåt. Nej. Nah. Uh. Apropå resurser och effektiv styrning. Nationellt forensiskt centrum har under mer än ett decennium varit ett sorgbarn. Väntetiderna är så långa att det... Att mycket inte ens skickas dit längre. Effektivitet går inte att och åstadkomma med den här typen av permanenta flaskhalsar. Hur kommer det sig egentligen? Att det har tillåtits vara så? Hur kommer det sig? Är det ingen som har ansvar för det ens? Väldigt, väldigt konstigt. Ja. Mm. ja. Det är udda, får man säga. och ja, Isobel Hadley-Kamps, kulturkvinnan dina volter ekar samma gamla judehat. Och nu är det de här gamla begreppen igen. alltså och Det är samma gamla klyschor. Ja, faktiskt. Det är konstigt, alltså. Och, och. Vad är antisemitism för något? Är det som en blöt rottoar? Kan det betyda massa olika saker? Det, jag vet inte. Mm. Ja, som sagt, det måste ju finnas en... måste finnas antisemitism för att Svenska kommittén mot antisemitism skulle kunna existera. Det måste det vara så. Mm. Det måste skapas en efterfrågan. Och då får man väl hålla med glasmästarens barn själv då. Det är väl inte mer än så liksom. Ja. Ja, jag vet inte. Det känns ju som att det där är lite löjligt alltså. Ja. Det måste jag säga. Mm. Kanske beror den ökade antisemitismen på att många inte förstår vad det är och därför inte kan urskilja klassiska antisemitiska tråper om globalisters makt eller sionisters hämndlystnad. Antisemitiska föreställningar var inte totalförsvarsforskningsinstitut vanliga på sociala medier redan 2020 och de har bara vuxit sedan dess. Det låter ju inte så bra det där för FOI skulle man kunna säga. Det låter tvärtom helt jävla värdelöst för FOI. Ja, hade de gjort någon sån här undersökning, ja de hade gjort den där ja. Just det, vad heter den? Rutten demokrati? Ja, man vet ju inte. Kan ju vara vad som helst det här. Ja. Och inget turkiskt ja innan Nato-tuppmötet alltså. Nej, det är konstigt. De på framtiden hela tiden. Ja, verkligen, verkligen konstigt. Ja. har och eh... Väsna Prekopic är trött på att höra männens ursäkter och bortförklaringar. Mm. Ja. Det är egentligen lite elakt att låta dem gräva eller hänga upp repen åt sig själva, men det är ju det som måste gå till så. Det måste vara åt båda håll, alltså så kommunikationen fortgår. Människor förr eller senare väljer att engagera sig. Det är helt nödvändigt alltså. Mm. Ja. Och eh, det här med. med nya fenomenet som skakar om tysk publik. alltså. Ja, jag vet inte. Eller tysk politik menar jag. Och pengarna är ju vad de är liksom. Mm. Och någonstans är det så här att de, även i Tyskland river man de politiska kulisserna. Så är det också. Och det kanske är bra att tänka komma ihåg det. Nu. Ja. Faktiskt. Sådana är grogrunden för populistiska fenomen som den här Wagnecht växer i styrka trots att de liksom de sittande regeringarna saknar framtidsprojekt. Perspektiven är genomgående tillbakablickande och politik blir därigenom en tävling i nostalgi. Ja, känns det igen? Sossarna under 30-talet. Ja, och så vidare. Det är inte det märkligt? Att man ens tar ett sådant argument i sin mun. Man skulle kunna förstå det om man, man såg det på det viset att ja, och vi har samma struktur idag. Men det skulle ju i så fall innebära att man implicit själv var tvungen att adressera problemen idag, så därför blir det sossarnas historik. Liksom. Och sen kommer man aldrig åt hur det är idag. Kan det vara med flit? Möjligen, möjligen, möjligen. Ja, kära ni, ni ser hur det går med det här helt enkelt. Och eh, ja, regeringen vill utreda om brist på respekt i förhållande till grundläggande svenska värderingar ska bli skäl för utvisning. Och, och... Det är svårt att landa i någon annan slutsats än att vissa kommer att kunna tala mindre fritt än andra om reformen blir verklighet och så där. Och, eh, ja, det kanske är så rent ut av alltså att eh, det handlar om det svenska rättssystemet i den meningen att det inte är värdelöst eller värdefullt alls. Det måste nog göras om helt alltså. Kan det vara så? Ja, jag vet ju inte alltså. Ja. Det vet jag inte jag. Mm. Det, det är äh, märkligt det här. Ja. Det här är ett annat exempel när någon uttrycker yttrande som allvarligt hotar grundläggande svenska demokratiska värden. Vad fan är det för något? Så det är ju som att säga det är ju likadant igen då. Uh, prishöjning, inflation. Ja. Ja, ja. Det, det är ju liksom den nivån på det här nu. Det är liksom samma tema hela tiden. Mm. Faktiskt alltså. Grundläggande svenska demokratiska värden. När fannade vi demokrati? Eller du menar, man har, inga, man har ingen aning om vad det betyder. så Det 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 alltså. Det här nollförståelsetillståndet, det är det som hotas. Men är det dåligt i så fall då? Nej, jag vet inte, jag är inte säker faktiskt. Nej, det är jag inte. Och SD delegerar sin politik till den djupa staten. Karl Sigfrid som har skrivit det där då. då. Och, och, och ja... Jag vet inte. Men sen ändrade de på rubriken men det blev kvar det där då. Djupa staten. Så det står på min sida. Så. Ja, det var ju konstigt. Faktiskt. Och, ja, att SD kläs av för gott nu. Det är det är ju som det är. SD verkligen visar en märklig tilltro till en statsförvaltning som enligt samma parti är nedlusad med socialdemokratiska myndighetschefer. SD delegerar sin politik till den djupa staten. Ja, i Tidöavtalet fick eh, Sverigedemokraterna gehör för att utreda om bristande vandel kan vara skäl för utvisning. Bristande vandel kunde enligt avtalet innefatta allt från regelbrott till att umgås med fel kretsar. Syftet var att dra in uppehållstillståndet för personer som inte respekterat svenska värderingar eller som visar missaktning mot befolkningen. Och, och ja... När tidavtalet slöts kunde ingen riktigt redogöra för hur en lagstiftning om en vandelsprövning skulle se ut och nu när regeringen tillsatte den utlovade utredningen har det något ålderdomliga begreppet vandel försvunnit. Nu talar Tidöpartierna istället om eh, brister i levnadssättet. Ja... Men när bristerna består i beteenden som är lagliga blir det svårare att förstå tankegångarna hos tidpartierna, särskilt hos SD som har varit pådrivande. Det är ju konstigt alltså. Är det någonting bra det här? Det gynnas befolkningen av det här jag. Förstår inte SD till exempel att befolkningen inte gynnas av det här? Mm. Jättekonstigt faktiskt. SD delegerar sin politik till den djupa staten. Ja, jag vet inte om man kan säga så egentligen ens. Har de inte alltid gjort det? När gjorde de inte det då? När styrde inte den djupa staten Sverigedemokraterna? När var det? Ja, det kan man ju råga sig. Just. Lite udda kanske, eller? Ja. Och kungen tar avstånd från? Ja. Jag vet inte vad det blir kvar av det där. Mm. Ja. Och och, ja det sägs att Putin har en tomt på Åland. Alltså. Mm. Som sagt. Ah, speciellt alltså. Jaha och. Vad ska vi säga om han då? Vår kära ah, Lola Larsmo. Det där med statslös och så vidare. Uh. Kanske det här med en konstitution. Uh. Som ett avtal mellan befolkningen på en geografisk yta. Uh. I form av en republik. Ja, vi kan ju ha en kung också. Det är ju inte det, men det är ju inte så att ja, de direktiv eller diktator som ska verka ledande, de ska nog vara ordentligt genomarbetade och transparenta. Det är ju inte mer än så. Liksom. Det spelar väl egentligen ingen roll vad som och, och så kan man väl, väl välja kung. Då, då? Det är väl inte som om man nu är whatever liksom. Namnet på den här funktionen som ska vara likadan, den kommer i den spelar ingen roll, men nu är inte funktionen likadan. Vi har ingen maktdelningsprincip, vi har ingen konstitution, vi är en konstitutionsdomstol och så vidare och så vidare och så vidare av en anledning och den anledningen stavas idag Investor. Och sen är det inte så mycket mer att säga om den saken och med det, kära vänner, så kan jag väl anse att jag har fullgjort den här veckans tjänstgöring. Göring det är inte sant utan det blir lite mer den här veckan. Och eh, ja, fantastiskt, fantastiskt. Ni ska ha det allra största av tack för allt ni gör och allt ni är. Med det så önskar jag er en trevlig helg och eh, på någonstans kommer vi synas innan också, men senast måndag syns vi igen i myssammanhang. Trevlig helg på er!